Hej och hallå till jättestort julmusttest. Hej, hej! Haidar är här igen. Välkommen till mig. Ja, välkommen till Haidars kanal. Jag tror att det här måste vara typ halvsvenskt rekord eller något sånt där i det här. Det är mycket must. Vi ska... Sveriges största garanterat. Nej, Och världens största. Ja. Så är det. Och 34 stycken julmust ska vi testa den här gången. Jag tror att det var 32 förra året. Så det är ännu större. Och ännu svårare. Ja. Och ännu viktigare. Ännu viktigare. Ja. Vi vart ju bara 2 stycken. Magnus var sjuk idag. Vi skulle varit 3 för vi fick ju lite skit för att vi bara var 2 som testade förra året. Men ja, det är som där. Vi kan inte göra så mycket mer. Det här kommer ändå bli kul. Det är mycket must. Vi ska ha lite lussekatter sen också så att vi kan trycka i oss det. Ja. Man ska inte äta pepparkakor till det här för det förstör liksom matmunnen där liksom med smakerna för det är så mycket ingefära i den. Så att smakbilden försvinner. Så att lussekatter är faktiskt ganska bra för det är liksom... Neutraliserar. Det neutraliserar väldigt bra för eftersom att det är vetedeg. Det är som när du äter starkt. Då kan du äta bröd ibland för att neutralisera om du inte har mjölk och så vidare. Och det är samma sak när det kommer till smakerna med. Ta något vitt bröd eller någon typ av vetedeg och ät. Så att det här ska ut. Det ska blindtestas. Så kommer Maria in och testar. Det vi gör i år, till skillnad från förra året, är att vi tar Apotek Arnes eller vad man nu ska säga. Den ska vi ha som referenspunkt den här gången. All right. För förra året det gick inte så bra. Nej. Då tyckte vi att nästan allt smakade dåligt. Det var ju absolut inget bra. Så nu har vi tar den och börjar med den som är referens. Så att vi kan jämföra alla andra. Och sen så ger vi Apotekarnes betyget sist av alla också. Så att vi hittar en nivå på alltihop. Så vi börjar med den i alla fall, bara smaka på den så att vi vet hur det är. Och så jämför vi resten med den. Nej men Apotekarnes det är ju nästan standardmusten i Sverige. Finns det inte överallt? Ja, det finns överallt och de flesta gillar ju den i alla fall. Nej, men det är en bra standard. Det är kanske är en 6 av 10 eller något liknande. Så att vi börjar där. Nu ska det här bort så får Maria komma in och servera oss. Då börjar vi med Apotekarnes då. Med en referens. Så att vi kan... Du har druckit mycket must hittills. Nej, det här är första för i år. Första? Okej. Då ligger jag före där i andra. Du brukar fuska. Ja, jo, men det är klart. Ja. Skål då. Det här luktar must den här gången. Välkänd doft. Ja. Ja, men det är bra att börja. Alltså det kanske är lite psykologiskt för att man känner igen den och man ser den. Så att det här påverkar ju lite. Men nu har vi i alla fall en referens. Ställer den där, slipper den vara med i bild hela tiden. Så Maria. Härligt. En skumkrona. Ordentligt. Det här luktar gott. Det luktar kardemumma. Jag tyckte säga kanel, men det där kan du bättre. Kardemumma. Det här luktar kardemumma. Men när du säger det så är det väldigt mycket kardemumma. Absolut. Jag reagerar först på, som du säger, mycket krona. Men den är lite avslagen, känns det som. Inte så mycket kolsyra. Det är inte så mycket kolsyra. Och efteråt så kommer en sötma, att den är söt, nästan lite åt glögghållet. Det kanske beror på kardemummesmaken också, att det inte blir lika julmustig i smaken. Den går nästan åt glögghållet, tycker jag, faktiskt. Tack vare kryddningen. Kanske lite för mycket, men ja. Jag kan faktiskt se den där. Den är inte lika god som Apotekarnes, men jag skulle kunna dricka den. Men betygsmässigt då sätter jag den som en 5. Och vad vill Haidar sätta på den då? Jag sätter en 4. Sätter vi 4. Ja, då är vi igång. Nu kör vi, det var det första. Då tar vi nummer 2, tack. Jäklar vad Maria får springa nu.
Liten kolsyra. Och jättelite smak. Faktiskt. Ja. Och inte så söt heller. Nej. Den här, ja. Jag vet inte, det här kanske är någon billig. Det kanske är Lidls Freeway. Nej men något sånt där. Nej, den testade vi faktiskt inte förra året. Men någon billigt märke skulle jag tro med tanke på alla komponenterna här. Skumkrona finns ju kvar så det är något positivt. Men jag ger den där en 3. Och jag tycker i alla fall det är så lite kolsyra. Så gör jag den en 2. Och då är jag lite snällare ändå. Så 2. Jag saknar kolsyra till den. Mm. Det måste vara mer kolsyra tycker jag också. När det kommer till en dricka. Kom du där leende. Vad du... Något fuffet. Det var väldigt konstig skumkrona. Ser du hur bubblig den är? Du har ju knappt någon kvar. Men det är så här... Så mycket... Alltså den är inte tjock och kompakt. Nej. Utan den är bara bubblig. Och så försvinner den väldigt lätt nu. Väldigt fort, ja. Doftar inte så mycket heller. Nej. Ganska svag smak. Smakar inte så mycket. Den var svår den här. Men det är ingen så här super på det sättet. Nej. Tycker jag. Men den är drickbar. Men en 3 tycker jag ger den här. Men kör en 3 på mig också. Otroligt. Eller hur? Vi är överens. Ja, nu är nummer 4. Det luktade must. Den luktade must. Men den smakar inget. Den luktar mer än vad den smakar. Ja, och sen tycker jag det är lite mer kolsyra i den här. Det var mer kolsyra men det var mindre smak. Det var mer vatten. Ja. Mer vatten, mer kolsyra och mer lukt men annars smaklös. Alltså den där... En 1 då är den odrickbar men jag kan ge den en 2 ändå för att den går att dricka men den är ingen god ändå. Jag ger den en 3 bara för att det finns lite mer kolsyra. Det uppskattar jag väldigt mycket i alla fall. För då blir det lite mer lättdrucket. Jag håller med om. Ja. Ja, nu är det en liten paus här. Nu håller på att diskas glas och jag har glömt att ta fram saffransbullar också så att de håller på att mikras. Han försöker lura mig på så att jag inte får några saffransbullar. Det funkar inte. Eller hur? Jag måste ha saffransbullar. Ja. Annars ingen ljud. Ja, nej, precis. Har du förberett förutom bullarna inför jul? Nej, inte så mycket. Ska du göra något speciellt? Gotland, som vanligt. Ja. Nej, här var ingen krona på. Ingenting. Liten doft. Ingen kolsyra. Nej, det var faktiskt typ 0 kolsyra. Och inte så mycket smak. Alltså det ligger lite så här julmussmak i den. Men den är... Nej, lite besk eller sur. Alltså det är någonting i den där. Ja, men det är den är lite söt bara så. Sen är det ingen den smak. Jag tycker inte den doftar så mycket. Ingen kolsyra. Jag ger den en 2. Nej, men jag ger den en 2 också faktiskt. Ja. Den är inte odrickbar så den ska inte få en 1. Men nej. Nu var någon med krona. Men den är också så här, ja, om du fick lite mer, men den är fortfarande väldigt så här bubblig. Den är inte tät. Nej. Det måste den ju inte vara. Den luktar. Den smakar... Kan det vara ekfat? Ja, den är väldigt kryddig på något sätt. Det här är en vuxen smak. Det här är en vuxen smak. Och därför faller inte den in på mig. Nej, men det är det här när du börjar komma åt fatkaraktär, öl,
och liknande. Det kan vara rom eller liknande. Allt sånt där när det kommer till musten, då fallerar det. Jag är barnslig för jag vill liksom ha sött och barnsliga smaker. Jag vill inte ha de här lagrade. Nej, du vill ha julmust. Ja, men det här kan ju vara lagrad också. Lagrade ekfat. Men den här, eftersom att många andra, nu kommer ni se där vilken det här är. Men jag kommer ge den en 1, för det är ingenting som jag vill dricka. Och ni som då vill ha en vuxnare smak, då är den här perfekt för er. Då kanske det är en 10 för er. Men för mig är den 1. Ja, jag tänker faktiskt att den smakar lite annorlunda så att det kan vara lite spännande. Så att den smakar lite mer annorlunda, inte så barnsligt om man nu vill kalla det så. Så att jag ger den faktiskt en 4. Hade den haft lite mer kolsyra i sig så hade den nog fått en 5. Det är bra. Men det är lite kul också att de här glasen, då sköljer vi bara med lite diskmedel så åker de ut där och torkas. För Haidar, han var ju lite orolig. Men bara, är det okej om vi delar glas? Jag bara, fan, det är klart att det är det. Men liksom, det jobbet som jag har, liksom, jag får i mig rödmögel och svartmögel och all typ av mögel i den här munnen och får lite saliv från dig. Alltså, vad är skillnaden egentligen? Ja, men jag frågade ju om du var känslig, jag sa inte att jag var känslig. Ja, men allt jag får i mig i min käft och sen lite saliv från dig, så att det är väl ingen skillnad ändå. Så jag har överlevt det där. Nu har vi nästan hånglat i alla fall. Ja, det är en god väg. Jag vill inte berätta allt här för kameran, vad vi har gjort. Kom igen nu. Kommer väl ihåg julbordet där på Viking med Metos. Det där skulle vi hålla hemligt. Den här var skum i smaken. Den luktar inte. Verkligen inte. Alltså försöker man leta så hittar man den här julmustkaraktären. Det är någon beska i den här också. Den är bara platt. Verkligen platt. Det är ingenting som påminner om där mustig tycker jag. Ingen julmustig. Nu är jag kanske lite hård, men jag ger den där en 1 för att den där är inte drickbar för mig ändå. Nej, jag ger den en 1 också för att ja, den saknar allt som är en julmust tycker jag. Ingen kolsyra, ingen smak. Eller rätt smak i alla fall. Den har väl lite syrlighet då, men that's it. Liksom. Ja. Bra! Jag har julbord den 13 inne i stan. Vad heter det där vid vattnet? Vid Gamla stan där. Mr French heter den. Så heter den. Och sen så ska jag börja åka till Uppsala. Det hörde jag, men det vet inte ni. Nej. Jag ska jobba i Uppsala. Ikea. Ikea. Eller Caverion i alla fall för Ikea. Precis. Så det är en krona. Det luktar inte så mycket. Du har en platt. Din föll direkt. Min håller ju på, alltså min var jättehög men den faller ju väldigt snabbt. Men den luktar lite must. Alltså det finns en julmustsmak i den. Men den är inte jättesöt och inte kraftfull smak. Nej. Det är lite mer som vatten. Börjar nästan misstänka att det är light. Och light på alla bredd. Ja, men vissa light kan jag tycka är goda, men den är tråkig ändå. Men den är inte odrickbar. Nej, alltså jag får vara hård ändå. Jag ger den en 3. Jag ger den en 2 för att den saknar kolsyra. Hade den haft lite mer kolsyra så hade man bara liksom kunnat svalka ner den. Liksom, eller... Kolsyran gör ju väldigt mycket ändå. Den tar ju fram mycket mer smak också. Det är ungefär när du surplar med en sked när du tillför syre. Du får fram, alltså du aktiverar ju smaklöken också för att få fram lite mer. Nu vart det krona där. Fick den nu, vilken krona? Men den är lätt och min är ingen krona. Så den där kommer nog försvinna väldigt fort. Den går ner nu redan. Hälften. Det är inte så mycket smak alls. Nej. Vattnig. Den är vattnig. Vattnig och blaskig. Så det finns någonting litet i den. Den är inte odrickbar, den är inte äcklig. Men jag kan tänka mig att ge den en 3 ändå.
Alltså, det är något som jag skulle kunna dricka i alla fall. Alltså, den är inte odrickbar. Den har lite komponenter i sig. Ja, jag kör en 3 på den också för att den är väldigt lättdrucken i alla fall. Nej, men den är lätt att dricka. Men det är inte så kraftfull smak. Nej. Det är ju... Ja, nej, men jag tar ledigt hela julen och nyåret och första veckan på januari. Ja, så pass. Kunna vara ledig med barnen. Jag tog knappt någon semester i somras också. Jag tror att jag kommer inte ihåg vad jag hade. 18 semesterdagar kvar sparat med allt sparat. Ja. Och jag var ju ledig med på höstlovet då, så att ja, vi får se vad jag kan trolla ihop nu till julen i alla fall. Men det ska bli skönt. Äntligen jul. Har jag sett fram emot, va? De här bakades igår. Så de har varit i frysen nu då, bara för att de ska vara färska när man mikrar dem. Gott. Det är smörkräm i dem istället för russin, så att det är mycket godare. Och vill du baka de här fina goda lussebullarna, då lägger jag en länk i beskrivningen där nere också, så kan du baka de här. De behöver mer tittare, den videon. Det är nog bara 2000 som har sett den videon och den lades upp förra året. Så den behöver mer tittare. Den var väldigt god i alla fall, det kan jag säga. Intyga. Ska vi diska lite glas? Det fick jag ju veta här utav Maria också, att jag hade dubblett av en. Så det är bara 33 i år. Och i förra året var? Det minns jag inte, men 32 eller 33 år. Jag tror jag känner igen 33. Det är must i alla fall. Den här. 90 kronor. Alltså den här var god. Den här var god. Men den var fortfarande lite lätt i smaken. Den var inte så jättekraftfull. Nej. Men den var ändå god, kall, kolsyra, lite sötma. Men den fallerar lite så här på smaken, kraftfullheten. Men den här kommer jag faktiskt ge en 6. Ja, för den var väldigt trevlig att dricka och det var smak, den har allt, men alltså hade den bara haft lite mer smak utav alltså mer julmustkaraktär, då hade den lätt fått en 8 eller något liknande. Ja, men precis, jag tycker att den var jättegod, en av de godaste hittills. Så att jag kommer vara jättegenerös. Jag ger den en 7. Nej, men den kanske ligger där 6-7 någonstans eller något sånt där. Ja. Den här var ju väldigt trevlig. Ja, men precis. Hade jag velat ha mer utav någonting, så hade det varit lite mer kolsyra. Så hade den varit typ top notch hittills i alla fall. Men det var bra. Kanske var en apotekarnes light. Ja, kanske det. Något speciellt? Nej, det ska bli lite nya bakfilmer. Ska vi göra en cola med lakrits eller med så här turkisk peppar i alla fall. Det låter gott. Det låter riktigt intressant. Sen får man kanske köra i lite svart karamellfärg så att de blir mörkare. Det är det enda. Men sen kanske en ny film på knäck också. Ja. Här luktar det. Den luktade bra, men den var smaklös. Men den hade en fyllig krona. Det hade den verkligen. Den var väldigt fyllig och alltså den är så här lite kompakt. Ja, men fyllig. Jag skulle nästan säga att den är krämig i munnen. Han blir den på något vänster. Det blir han. Men han faller på smaken. Jag ger den här en 3. Jag kör en 3 också faktiskt. Jag kommer inte ihåg vilken som vann förra året, men tänk om vi ger vinnaren i år typ en... Nej, så tänk om vi ger vinnaren i år typ en 1 eller 2. Ja, men den som vi tyckte var godast förra året. Ja, men det blir spännande. Det här var typ alltså syrlig. En syra i den, det kände jag direkt att det drar ihop sig lite i, inte mungipan, men lite tungan reagerar på den här smaken. Den här var inte behaglig för mig att dricka. Det finns en ganska bra smak. Men det är någonting som gör att det blir surt i munnen, eller beskt.
ska säga beskt, inte surt, det är fel att säga. Det här är beskt. Beskt, ja. Men precis, jag kan nog hålla Och den med. faller ändå platt i smaken ändå. Jag ger den en 2 för den är inte odrickbar, men nej. Jag ger den en 2. Jag kör en 2 också. För att, ja, det är någonting som saknas. Mm. Den är sån här jättegod. Fick jag kronan? Där. Den går inte ner sig första taget i alla fall. Nej. Man kan tro, när man ser så här så kan man tro att det är jättemycket kolsyra, men det var ju inte det. Nej. Nej. Det är någonting i den här smaken också. Mm. Som gör att den inte blir... Det blir fortfarande det här lagrat. Någonting med den där. Nej, alltså, jag tycker att den ser jättefin ut i kronan och bubblorna. Men den smakar inte så mycket och den inte mycket smak och ingen kolsyra heller. Så jag ger den 2. 2 från mig, 2 från dig. Bra. Nummer 14. Alltså den var trevlig att dricka. Men den är inte så kraftfull i smaken ändå. Nej. Den räddar upp sig i kolsyrat däremot lite tycker jag. Kolsyrat och lukten är bra. Men en 4 kan den få av mig. Den ligger inte någonstans i toppen ändå. Nej, den får en 3 av mig faktiskt. Nu tänker jag faktiskt nästan börja om lite. Nu tänker jag neutralisera igen och prova Apotekarnes. Resetta. Ja, Ja. vi är snart till halvlek. Det är ändå nummer 15 nu. Ja, men den ligger fortfarande bra till. Men jag kan tycka att den här smakar nu lite annorlunda än den första klunken. Eftersom att vi har druckit lite andra. Ja men precis, man blir helt förvirrad i smakerna liksom på något vänster. Ja. Ja, det är ändå bra. Alltså att man tog den där tycker jag nu. Ja. Att man har nollat sig. Precis, resettat. Smaklökarna. Vad är det här för något då? Tyckte jag var okej. Ja, den smakar väldigt julmustig. Sådär som julmust ska smaka. Ja, inte... Nej. Jag tyckte den var väldigt behaglig. Jag hade kanske velat ha lite mer krona då, men den smakar ju superbra. Jag tyckte den var väldigt bra i smaken, bra kolsyra, lagom sötma, lite utav allt. Jag tycker, men där ger jag faktiskt en 6. Den är lite över medel. Ja. Den är bättre än många andra jag har testat nu i det här testet. Jag säger en 7. Den var väldigt lättdrucken och den smakar som must ska smaka. Marie ser filurig ut. Undrar om det här ska ta det snart. Den här doftar väldigt annorlunda tycker jag. Den är inte jätteäcklig men den är speciell. Men jag kan ge den en 5. Den är inte äcklig överhuvudtaget men den är väldigt barnslig tycker jag. Ja, där. Den är ju god som den är men den är lite för barnslig för mig. Så att jag ska vara väldigt neutral så jag ger den en 5 faktiskt. Som jag då. Men... För den är inte äcklig överhuvudtaget men barnslig. Jag kommer ihåg förra året när vi provade julmust. Då fick vi inte fel men det var så här en must som skulle blandas ut med vatten. Den hette Zero eller något liknande. Och den fick vi i koncentratet. Så vi bara, vad tjock den här var och drack.
Jag bara, det här smakar ju glögg. Sa du. Luktar mörk. Verkligen mörk. Ljuset tittar inte att se. Nej. Det här smakar nästan glögg. Och vi bara, jag drack det bara, den fick väl en etta. Sen fick man veta i kommentar, men det där, jag vet, det ska spädas ut med vatten. Jag bara, den har vi inte med i årets test ändå, för att, ja. Men det här smakar must, alltså den är lite klen i smaken ändå. Med kolsyra, men den är behaglig att dricka. Ja. Den smakar inte konstigt eller annorlunda. Nej, den smakar ju bättre. Den smakar bättre än vad den där tidigare var, Trockamusten. Men alltså jag tyckte den där faktiskt var riktigt god. Även om den är lite svag i smaken så tycker jag ändå att den där skulle jag kunna dricka mer av. Så jag kommer faktiskt ge den där en 7. Oj! Ja, den hade liksom allt. Lite klen i smaken, men den hade så mycket annat. Den var skön att dricka. Kul att dricka. Ja, men precis. Men jag ger den en 5. Jag tycker att kolsyrat kunde ha varit lite mer, men den är fullt godkänd, jättegod. Alltså helt okej. Jag tyckte att förra året när vi gjorde testet, vad jag minns, så var det mycket lättare. Alltså vi är på nummer 18 nu och det börjar redan ta emot lite. Nej, men jag minns, det är ju svårt att komma ihåg det där, men jag hade inga problem att göra det här testet förra året när det var så många. Och redan nu när det är 18, jag bara, nu börjar det sätta sig emot. Jag tycker att det var jobbigt förra året och det är lika jobbigt i år för att det är mycket att dricka. Nej, det här var väldigt speciell smaken. Men det här är ingenting för mig. Nej, inte för mig heller. Det är samma sak för mig ändå. Gillar man vuxen smak, speciell smak, då är den toppen. Men för mig får den en 1. För mig är inte den där egentligen drickbar. Jag är lite snäll och ger den en 2. Den innehåller rätt smak. Den innehåller inte rätt smak. Den innehåller inte kolsyra. Möjligtvis rätt sötma, men det är rätt sitt liksom. Ja, nej. Den var som den var. Oj, jäklar. Titta. Men den sjunker fort. Det är bra. Det luktar. Men det är väl säkert bara för att du har den här kronan också så att den bubblar upp sig så att du får in de här luktaromerna in i näsan. Jag tänker när jag satt och tänkte precis med, finns det någon slags teknik på hur man ska kanske bara hälla upp liksom? Jag undrar om det finns några regler eller? Oj. Så mycket krona och så lite kolsyra. Det var oj på ett dåligt sätt. Oj jäklar. Nej, men den är fallerar. Alltså den är platt. Ja. Men den är inte jätteäcklig ändå. Men jag har druckit värre. Jag har druckit bättre. Det finns någon typ av smak i den. Någon sötma. Inte jättemycket kolsyra ändå. Men jag ger den ändå en 3. Och jag kör på en 2. Hur har du? Har vi gjort hälften nu eller? Ja, vi ligger på nummer 20. Så är det. Det är synd att Magnus inte kunde vara med då. Borsten. Han är ju även känd från Svenska Trackers. Om ni kollar på det, ni tittare. Han är ju en skolkamrat också. Så är det. Tyvärr träffas vi inte så ofta. Våra jobb krockar. Men nu är han ju sjuk så det är tråkigt. Ja. Men det hade varit kul att ha med han här. Då hade det blivit lite mer lekstuga här också. Ja, men precis. Och lite mer snack. Han kan snacka, Magnus. Han får komma igen snart. Får en ny chans nästa år. Ja. Kör glögg också. Så är det. Får göra glöggtest sen också. Ja. Varför inte det? Det luktade
Den är speciellt. Jävligt annorlunda. Det berodde inte på det. Jag satte luften också. Den här smakar väldigt speciellt. Jag lägger bort den. Jag vet inte vad den smakar. Det har inte jag några ord på. Men jag är inte känd för att ha fina stora ord då. Nej, men undrar om den här är ekfatslagrad då. Det. Eller så är det den här som är den här Sonet. Alltså, Det är svårt. det är svårt. När man håller Jag på... är inte så duktig på det där ändå, ekfat. Nej. Men den är väldigt speciell. Den är väldigt vuxen. Ingenting som jag dricker. Alltså är det kaffekaraktären där? Ja, men Om det där är kaffe, jag tycker det smakar kaffe. faktiskt ganska ja, men ja, Då måste det där vara det där Sunets. Sunets. Okej. Det måste vara den då, om det är något kaffe. Tyvärr, men jag ger den en etta ändå. Ja, och det är lika för mig också så att ja. Nej, Den är speciell. den är speciell. Den är riktigt speciell. Den doftar annorlunda. Den doftar tysk. Hårig. Röv. Den var också speciell i smaken. Ja. Väldigt platt. Den är platt. Den har en krona. Mm. Luktar inte så mycket julmust på det sättet. Den är lite mustig, ja. Den är också vuxen, men den smakar bättre än den förra. Det är fortfarande inte... Not my cup of tea. Nej. Så Inte min heller. jag ger den en. Den är inte odrickbar. Så. Den är också vuxen. Jag ger den en 2. Jag ger den en 3. Mm. Ja, den är lite annorlunda. Den är inte illa liksom så då, men... Du är lite vuxnare än mig. Ja. Du har mer skägg. Ja. Så. Du har håret i ansiktet istället för ovanpå huvudet. Jag har ingen hår på huvudet. Det står jag för. Ingenting jag kunde hjälpa. Det blev bara så. Du fick de dåliga generna. Ja. Mm. Jag vet inte vad det här är. Nej. Jag vet inte vad det här är. Ja. Det är inte must. Den är inte äcklig på det sättet. Är den barnslig då? Jag kan inte ens komma fram till det om den är barnslig på något sätt eller så här, mer barnvänlig. Men det skulle jag inte heller Jag tror inte barn skulle tycka att det här var gott. Nej. Man inte är väldigt speciell. Ja. Nej, den får en 2 av mig. Jag vet ju att vad ger du för betyg då? 2. För att den är varken dålig eller bra utan den finns bara där. Liksom. Den ger inga... Jag vet ju att vi har en från Latitude, tror jag att det var. En sån här energidricka must. Jaha. Jag funderar på om det är den, men den kanske borde vara sötare om den är energidricka. Mm. Men direkt till julmustsmakig är den inte. Nej. Ja, jag tycker en 2 ändå. Men det är ändå så här som förra året med betygen. Väldigt många är ganska låga ändå. Fast vi har kört en apotek Arnes som en referens. Förra året så fick vi jättemånga jättelåga betyg. Ja. Och vi var oroliga på vad är det här? Men och därför gjorde vi ju det här med testerna så att vi började någonting med en referens. Mm. Men det är fortfarande generellt lågt. Och vi är generellt... Jag trodde vi skulle komma högre upp i betygen ändå och vara lite snällare. Vi var hårda tydligen. Den här var julmustsmakig. Mm.
Jag var nästan orolig när det var så lång paus från det. Vad fan snackar han om? Jag bara, vadå, är jag ute och cyklar? Men det här var julsmak. Den är julsmakig, men mer kolsyra för min smak vill mina smaklökar ha i alla fall. Jo, men jag tycker att apotekarnes inte har så mycket mer kolsyra än vad den här har heller. Tror du det? Nej. Nu måste jag resetta mina lökar gör här, det. så nu ska jag testa här. Vill du ha en skvätt? Nej, det är bra. För det här kanske skulle kunna vara en apotekarnes light. Kanske, men om jag ska jämföra det här med apotekarens med den här, då är det är lite mer sting, alltså kolsyresting i den. Så att det är ganska stor skillnad faktiskt. Men smakmässigt tycker jag att den där ändå var bra. Så jag kommer faktiskt se den ändå. Jag tycker den är klassen med apotekarnes, enligt mig. Alltså den var god att dricka smakmässigt var den bra. Smakmässigt var den jättebra, absolut. Men jag hade väl velat ha lite mer kolsyra. Men, ja. Men jag kommer ge den en sexa ändå. Jag ger den en 5. Det har varit ändå överraskande när man fick den med tanke på de 2 andra vi hade som smakar. Då var den här helt plötsligt mycket godare ändå. Pillemariskan. Oj. Nej. Den är också lite speciell. Tycker du? Alltså det är inget... Jag tycker inte att den är så Alltså den är inte vuxen speciell. Nej. Men det är någonting i den här, om det är en light. Eller någonting. Om det är en light-produkt. För att den lägger sig lite på tungan. Som ibland... Alltså ibland så här... Cola Zero. Den är speciell i smaken. Okay. Den lägger sig och blir lite sträv i tungan och sur. Den förra versionen på Cola Zero tyckte jag var mycket godare än när de gjorde om receptet. Okay. Och den tycker jag är riktigt, riktigt dålig. Och den är ju... Där känner man liksom att det är det här... vad heter det? Sockerfria varianten, alltså sötningsmedel heter det. Och det här smakar sötningsmedel. På någonting. Men är den helt odrickbar? Det tycker jag inte. Den liksom... Nej, men den är inte trevlig. Ja. Men den är rätt okej ändå. Alltså jag kan ge den en... Jag ger den en 3. Men det är någonting där som gör något litet obehag i min mun med tungan. Som att det skulle vara någonting med sötningsmedel i sig. Jag är tydligen mycket för kolsyra. Hade den haft lite mer kolsyra så hade den varit helt alltså den är ju helt okej. Men jag är en 3 också. Ja, det är helt okej. Så. Ja du Heida, du har ju blivit med Volvo också. Jag har blivit med en Volvo också, ja. Precis. Ja, det är jäkla bekvämt faktiskt. Riktigt bekvämt om jag ska vara ärlig. Jag är också Volvo-kille. Jag kör bara Volvo. Och bara kombi. Ja, Vi gillar kombi. Det kan vara bra med kombi när man har familj. Och motorcyklar. Ja, precis. Precis. Det är perfekt. Ja. Kan dina barn börja köra hojar också tillsammans med Rasmus? Alfred kanske ska börja så att... Alltså, ja. Det är väl bara en tidsfråga i din familj i alla fall. Jag vet inte, vi får se vad ungarna vill och säger och allt de vill hålla på med. Vi får se. Jag promotar inte den idén i alla fall i min familj. Utav olika anledningar. Men ja, det är kul. Du har varit nöjd i alla fall då? Ja, faktiskt. Faktiskt. Det är lite små skavanker men det är ingen större grej. Jag har lite så här små grejer men det är ingen större fara. Men den är Den var väl från 2010. Ja. Från 14 år. Vad sa du? Du har från... Den din från Ja, 2010? Eller? 9. 9. Då är den 15 år då. Ja. Finns det lite små skavanker? Ja, men precis. Det är som det ska. Men ja, bekvämt. Bubblig, luftig krok. Men luktar.
tycker fortfarande att den är lite vattnig. Men den är drickbar och rätt okej. Jag tycker att den här var jättegod faktiskt. Mm. Nej, men det är så här. Den känns bara lite vattnig. Som... Jag undrar om det är kolsyran som gör det. För den är så lättdrucken. Mm. Den är väldigt lättdrucken. Den är väldigt lättdrucken, absolut. Men det är det jag menar. De som inte hamnar så högt, de har väldigt för lite kolsyra. Så att många skulle nog rädda sig själv genom mer kolsyra. Ja, men jag tycker den är behaglig att dricka. Den är lättdrucken. Inte kraftfull. Det är så här liksom, den är medel på allting ändå. Jag kan ge den en 5 ändå. För att... Jag tycker inte den är en 6, för jag tycker inte den slår Apotekarnes. Jag ger den en 6 faktiskt. Ja. För att den är väldigt lättdrucken. Och behagligt mycket kolsyra liksom, så att den blir rätt. Nej, men den har allt, men det var fortfarande, den var inte bäst. Med tanke på att de andra som jag har testat som har gett 6 och 7, de har varit bättre. Och den där slår inte det, så därför tycker jag att den får en 5 ändå. För den ligger inte den toppen. Nej. Lacken har börjat bubblat upp på lite ställen, så det är ingen rost som syns, men man vet att den ligger bakom. Bilen är snart 20 år, så vad kan man begära, men motormässigt går den jättebra. Ja, skönt. Nej. Det här var också en sån här vuxen lagrad ekfat eller någonting. Det kände man redan i doften, tyckte jag. Nej, men den kommer ju till, det är ju lite speciellt. Som många uppskattar säkert. Men eftersom att jag inte är uppvuxen med sånt där, utan jag är uppvuxen med apotekarna och liknande. Då blir det lite annorlunda. Jag tycker att den här smakar väldigt chokladig. Jag gillar den här faktiskt. Nej, men alltså den smakar bättre än vad alla andra gör. Men det ligger ju någon... Ja, choklad eller nötigt. Någonting i den här. Mörk. Alltså, den är inte god för mig. Men den är inte jätteäcklig. Den har ju lite olika nivåer i smak. Alltså, den kombinerar ju lite allt möjligt egentligen. Du har ju sötma, lite beskat i det. Sen kommer den här... Antingen om det är nöt eller chokladen, någonstans däremellan. Så det har ju lite olika nivåer på smaker. Så den erbjuder ju väldigt mycket. Men betygsmässigt så kan den få... Alltså den är inte toppen heller. Jag ger den faktiskt en 3. En 3 kan den få mig. Jag ger den en 5. Ja, men jag gillar det nötiga eller chokladiga som jag tyckte. Den hade nog hamnat lite högre upp om den hade något lite mer kolsyra som vanligt. Men den var god. Vi har en Sodastreamer här. Eller i och för sig om man ska jämföra den här smaken med den förra. Så att det är kanske lite dumt och svårt att jämföra, för den där smakar ju väldigt mycket mer än vad den här smakar. Men julmustig den här, absolut. Så är det ju. Ja, men om man jämför med den förra så är det ju en mer kraftfullare smak, men det är inte utan de här julmusttonerna. Det är bara kraftfull i smaken. Vilket är att den smakar mer. Men ska man gå på den här klassiska julmustsmaken så smakar den här bättre än vad den gör. Jo, absolut. Så är det ju. Jag tycker den där var lite medel ändå. Jag kan ge den en 5. Och jag håller med. Så att vi kör en 5. Ja, så det ska bli lite kola-lakritsknäcke eller? Ja, dels knäck också som man ska göra. Och den ska väl också kanske göra med någon lakrits ibland också. Ja. Oftast gör jag kanske en film med traditionell Ja. Det är ju väldigt julmust. Ja, men jag tycker inte den smakar det. Åh jäklar vad platt den blev. Jag tycker det är som att det är någon apelsinton i den. Ja. Ja.
någonting är i den här. Den är ju inte så här jättedum så då, men... Det är någonting som ligger i den här. Ja. Jag vet inte om jag har köpt någon sån där med apelsinton, men det är någon typ av citrus. Någon typ av citrus i den här tycker jag. Mm. Jag ger den här en 4 i alla fall. Jag låg någonstans där mellan en 3 och en 4. Mm. Den är inte superäcklig, men jag kan ge den faktiskt en 4. Kanske det påverkar mig lite ändå. Men den är inte superäcklig. Nej. Men det ligger någonting i den där ändå som att den inte kommer högre upp ändå. Mm. En svag 4 för mig. Mm. Fick jag åka 2 gånger. Fick göra ett gratisjobb. Ja, härligt. Ja, Någon det är är glad. bra. Ja, och någon kanske tyckte jag var en idiot också, men ska prova den här först. Den var lite kraftigare i smaken på något sätt. Mm. Lite mörk. Inte så jättesöt. Nej, verkligen inte. Det uppskattade jag i alla fall med den här. Jag uppskattar den också. Den vart ändå god. Jag ger den en 6. Rakt av sådär. Jag ger den en 5. Mm. Den hade hamnat på en 6 om den hade lite mer kolsyra. Så det var den... Det var det. Nej, men jag kunde känna direkt att den ändå var... Jag gillar den lite mörkare eller kraftfullare smaken ändå. Och mindre sötma. Mm. Så att den var trevlig. Men ja, tillbaka till jobbet då. Jo då, när jag sög gratisjobb. Nej, för man hade registrerat då en kund. Att dit ska du reparera en diskmaskin som läcker. Mm. Och står i grillrummet då. Så jag åker hit till kunden i Eskilstuna, hittar dit till slut. Så nej, det är en diskmaskin som läcker. Och man, jaha, det känner inte vi till. Och men det står här och det står i grillrummet. Ja, gick vi dit, såg en diskmaskin, var exakt samma maskin som i beskrivningen, alltså samma modell i alla fall. Mm. Och det står i grillrummet. Ser en liten pöl under maskinen med ingen stor läcka. Va? Och ingen i personalen heller känner till mig. Men vi känner inte till, är du på rätt ställe? Jag bara, men det är den här adressen som står här. Ja, men det stämmer. Ja, men när jag ändå är här, då får jag väl kolla då, för säkerhets skull. Så då hittade jag ett litet. Den är inte riktigt tät i boosten genom strömman. Okej. Ja. Det är en vattentank som innehåller sköljvattnet i diskmaskinen. Så den läcker lite från packningen, så den är ju inte helt tät. Nej. Så jag bara, ja men jag har de där grejerna, så jag går till bilen, hämtar dem, byter packning och sen är den bra. Så går jag sen till varuhuset, men butikschefen och ska få en kråka på det där. Och bara, ja men vad har du gjort då? Men jag har gjort det här och det där. Jaha, okej, men ja, det är ju konstigt att det är ingen som känner till det. Jag bara, men det tycker jag med mig att hitta en liten läcka. Ja, men är du på rätt ställe? Ja, alltså det är ju det här butiken som står felanmäld på maskinen, stämmer, den står i grillrummet och adressen. Jag bara, ja men det finns en till butik ett par kilometer härifrån. Ja, men ring dem och kolla. Så de ringde dit och kollade. Jag bara, ja men de har en maskin där som har stått och läckt i en vecka. Jag bara, jaha, ja. Så då åker jag dit och man bara, ja, tur då, så vi får ju stå för den kostnaden. Så jag åker dit till den kunden. Men då är det ingen diskmaskin som läcker, då är det en ugn som läcker. Så att jag bara, och de här delarna, just den pumpen som läcker som att den inte kommer in vatten, den har inte jag i min bil heller. Så jag kunde inte laga den direkt där heller. Man bara, för jag hade ju laddat upp bilen med massa diskmaskinsdelar bara för att man inte ska åka så långt så man har allting med sig. Så man bara, tyvärr, jag kommer ner imorgon bitti och fixar med rätt pump. Så sen lagade jag den ändå. Så det var min långa resa. Dryg! Jo, men det är ju, jag vet inte. Det är nästan 10 mil tur, alltså eller 10 mil, så det blir 20 mil tur Stockholm Eskilstuna. Ja. Så det var 40 mil där på 2 dagar. Spännande. Men vad fan, jag tänkte på nu, Ikeas julmust, har de sin egen eller? Ja, de har ju den heter väl någonting, det heter ju inte julmust. Det heter väl vinter eller något liknande. Jo men Vintersaga, så var det, så tror jag det hette. Den har jag inte med i testet, jag har faktiskt glömt bort det, men den skulle vi haft med. Ja. Men nej, det är något tyskt import säkert. Okej. Jag vet att de har cola och allting också. Och kläder.
importeras från Tyskland. Det är någon tysk. Tänker på cola som de säljer i burk eller vadå? När de har på cola i samma likadan flaska som Julius. Har de det? Ja, det har haft i alla fall. Det har inte jag tänkt Men det på. har funnits. Ja. På min tid när jag började där, då var det ju Carlsberg som levererade Ja. den kolan och man hade cola och sen var det apelsin och sen var det lingondricka och liknande. Det är deras dryckesautomater så att säga. Ja, där uppe. Mm. Och då var det Carlsberg som levererade det där. Just det. Sen så jag kommer inte ihåg vilket år, men då skulle de dra ner på kostnaderna och sen skulle man dra ner på sockret så att hälften, så den här drickan som är nu, då är det så här hälften socker och hälften sötningsmedel i den Just drickan. det. Det är därför den skummar så mycket. Mm. Och den kommer från Tyskland. Vem som tillverkade det kommer jag inte ihåg längre, men Nej. det är ett tyskt företag så att de säkert gick ner med, inte vet jag, ett par öre per servering. Precis. Det här tyckte jag var god. Ja, väldigt lätt drucken. Den är lätt. Mm. Den är inte besk. Om jag ska jämföra så här. Apotekarnes. Den är också en liten syra i drickan så att det känns lite på tungan. Mm. Kanske är kolsyran som gör det eller om det är något surhetsreglerande medel. Och den här smakar typ lika bra som Apotekarnes. Mm. Men den här är mer lättdrucken ändå än vad den är. Tycker jag. Ja, men det är ju för att apotekarens kanske har en del mer kolsyra än den här. Tycker jag, rent spontant. Kanske. Men jag tyckte den där var trevligare att dricka. Och jag tycker ändå att den har lika mycket smak. Även om det kanske är lite mindre kolsyra. Mm. Mm. Men den är mer lättdrucken. Mm. Så den där ger jag faktiskt en 7. Ja, jag ger den en 6. Mm. Så att den är ju väldigt bra fortfarande. Så. Nej, men den var bra. Men mer lättdrucken och därför får den lite mer betyg ändå. Mm. Nej. Kommer från Pepparkakeland. Det här påminner om Apotekarnes. Det gör faktiskt det. I smaken. Syran. Det känns lite i tungan. Mm. Som ligger där liksom. Och Precis. Men den här var jättetrevlig. den var trevlig. Mm. Den påminner mycket om Apotekarnes i alla fall. Så jag ger den faktiskt en 6. Det är inte den bästa jag druckit. Men den ligger fortfarande lite högre upp än medel ändå. Jag ger den en 6 också faktiskt. Men ja, jag vet inte vad vi ska ha för tester sen nästa år. Ja du. Testa korv. Julkorv. Åka runt. Vem har bäst korv? Kanske Biltema, Ikea och alla de här ställena. Ja, varför inte? Men jag är faktiskt rätt så sugen på tunnbrödsrulle. Det var länge sedan. Ja, för dig ja. Ja, för mig ja. Men Precis. du var ju inte så jättenöjd med, vad heter den då, Brogrillen? Hette den så? Ja, men precis. Brogrillen ja. Jag har hunnit testa den, vad var det, 1 eller 2 gånger kanske. Den är ju väldigt god. Men den är inte i närheten bra som till exempel E4. Nej. Eller den där som ligger åt, vad heter den då? Den åt Täbyhållet där vid Koska. Ja, Arningeboden tror jag den heter. De har inte jag hunnit testa ännu. Faktiskt. Jag har inte hunnit testa den. Inte? Nej. Den är imponerande bra för att vara så en liten bod liksom. Då är den imponerande bra. Men med tunnbrödsrullar, det ska vi testa. Det tycker jag. Jag tycker den var lite platt. Tycker du det? Den var god, den var inte sur. Och var en del smak. Men jag tyckte ändå det kändes platt i smaken. Ja, men jag kanske kan hålla med lite. Men, den ligger liksom inte...
Det är inte så mycket eftersmak. Nej, den ligger inte kvar så länge. Nej. Utan det är bara snabbt in och snabbt ut. Men den har kolsyra. Den har kolsyra för dig. Nej, men det här var en medelmust för mig. Mm. Den smakar liksom medel på alla sätt. Mm. Jag vill inte sätta en 5 och 6 ligger kanske också på en D, för att jag tycker nästan den förra var nästan godare än den här. Mm. På sätt och vis. Men jag kan inte ge den andra en 7 ändå. Men jag tycker ändå att den inte förtjänar en 5. Jag tycker den förtjänar en 6 ändå. För att den är medel. Kanske lite mer än medel ändå. För att den ligger där. Men den fallerar lite att den plattar ut sig i smaken. Eftersmaken för snabbt. Mm. Men jag ger den en 6. Jag ger den en 6 också faktiskt. För att jag tycker att den var helt godkänd i smakmässigt och kolsyremässigt den här gången. Så att ja. Mm. Och den sista att betygsätta, det blir nummer 33. Den som har druckit flera gånger av. Och referensen Apotekarnes. Den här speciella smaken, den där, när du dricker den så kommer en eftersmak som är lite speciell. Antingen om det är barndomsminnen som gör någonting med smaklökarna. Men många andra muster när man dricker dem så är det ungefär samma smak i munnen som ligger kvar och bara tonas ut. Men här får du först en smak, så blir det någon boost som försvinner sen snabbt. I min smakmun. Ja, nej, jag blir bara... Så att den smakar, så kommer den upp i smaken kort därefter igen och sen tonas ut. Ja. Vilket är att den... Apotekaren säger ju apotekaren, så den är ju välkänd. Och jag tycker att det bästa med den är när man tar en så här stora klunk liksom. Och sen så lägger det sig och sen så kommer en liksom stickningar i tungan utav kolsyran. Det är så jäkla gott tycker jag. Så att, ja. Jag sätter en 6 ändå, för jag tycker inte det är den bästa som jag har testat. Men den är standard och den är bra på alla sätt och vis. Det är som Mario i Mario Go-Kart. Ja. Han är inte snabbast och bäst, men den gör jobbet. Han tar sig Mario. runt. Ja. Det är Mario, det är standarden. Jag sätter en 6. Då har jag sett en 6. Ja, den kanske blir lite orättvis nu när den här har stått framme. Inte är lika kall längre och sådär, men det är ju apotekarens fortfarande liksom. Det är julmustens Mario. Jajamän. Den är allround. Ja. Så nu ska jag bara räkna upp där. Och så ska vi se vad vi får för topp och botten. Härligt. Ja, då är det dags att ta vinnarna. Och det här är... De här 3, de fick ju samma poäng av oss. Och det är då Vasabryggeriets gammeldags julmust Zero Sugar. Ja, så är det. Den här hamnade ju väldigt bra, eller jag tror inte vi testade, men förra året så hamnade Vasabryggeriet ganska högt upp. Men det var ingen vinnare. Det var någon annan, det var Nygårda som vann förra året. Okay. Från dig med. Andra platsen förra året, det var Apotekarnes julmust sockerfri. Den var en delad första plats. Ja. Eller en andra. Den är med i år också. Ja, den håller sig ändå i toppen ändå. Det är många som ändå brukar faktiskt säga att just den sockerfria julmusten är väldigt god ändå. Den brukar hamna i toppen då. Så att vi är väl ganska kloka ändå. Vi är inte ute och cyklar, vi får inte veta i alla fall. Men något som jag har varit väldigt lite chockad över, det var den här Premier julmust. Där är ju Willys märke. Och där är ju deras budgetmärke ungefär. Nej, men alltså deras cola och sånt där tycker inte jag är god. Och vissa tycker att deras cola är jättegod och vissa andra. Så att den här vart jag faktiskt ganska chockad över att den hamnade bland topp 3. Faktiskt. Men ingen Nygårda eller någon annan Mora och så vidare. Nej, men det är kul att den kommer med då. Ja, men det är därför man har de här blindtesterna. Så att det blir kul och man blir chockad. Ja. Och så vidare. Sen, inte botten, men den som jag trodde skulle komma sist och få 1
alltså 1 poäng eller något sånt där. Det var... Vad heter den? Sourners. Men den hamnade inte sist. Det var nummer 26 som testades. Så jag gav den en 3 och du gav den en 5. Jag tror att vi gav den bottenbetyg förra året. Ja, nej, men den fick typ 1. Så att, nej, men det blir så där ibland. Alltså, men... Vi kanske har blivit lite vuxnare i smakerna. För den här är väl en sån som smakar lite mer vuxet. Ja, sinnet är vi inte mer vuxna i alla fall. Det kan man verkligen inte säga. Men vi hade en som hamnade absolut i botten. Det var den här. GBG, alltså Göteborgs Soda. GBG Soda. Julmust Tradition. Den hamnade sist av allt. Den fick 1 poäng av allt. Nummer 20. Så den var det. Men sen... Ja... Sen har vi 3 stycken som delar den här näst sista platsen då. Så bland annat var det den här. Törst Real Julmust. Den hamnade... Glasflaska också. Ja, men den hamnade bland de sämre. Sen konstigt nog var det också det här. Det är faktiskt Hammars Bryggeri. Julmust utan socker. Ja, men Hammars brukar ändå göra, alltså deras fruktdrycker och sånt där, och Hammars, de brukar göra ganska goda saker. Ja. De har en jättegod så här ananasdricka som jag tycker är jättegod. Men det här var en julmust sockerfri, kanske det som gör att den smakar konstigt. Och sen hade vi här, det står Stockholm Brewing Company, julmust körsbär. Den hamnade också bland de sämre. Ja, nej, men med de här... säg vad man vill om smakerna, men burkarna är lite fina. Men var hittar du de här? Jag köpte de här nu på delitea.se. Okej, det är online alltså. Ja, online. Det finns säkert lite överallt ändå. Alltså, det finns säkert på Coop och sånt där, vissa som tar in. Alltså, det finns ju ganska många butiker som tar hem lite märken, och just GBG har ju kommit ut i vissa butiker också. Men ganska mycket av det här du köpte jag på delitea.se. De kanske kan sponsra oss nästa år istället, så slipper det bli så himla dyrt. Nej, men de har ett stort sortiment, men det är lite prisen är ju högre än vad en vanlig butik tar. Ja. Liksom, köper du den här så kanske den här kostar säkert 20 spänn på Delitea eller något liknande. Då skulle du köpa en matvaruhandel kanske den kostar en 10. Så att man får ju räkna med mer pris med ett stort sortiment. Så att, ja, det blir ganska mycket pengar om du räknar. Alltså, skulle du köpa en Apotekarnes, den skulle säkert kosta 25 kronor där. Ja, istället för typ 12-15 i butiken. Ja, men precis. Så att det kostar en del pengar att göra det här testet också. Ja, men... Det är inte gratis. Shoutout till sponsorer då. Ja, precis. Nej, för testerna i alla fall. Ja, nej, men så är det. Ja. Ekonomin är nog ganska bra för mig ändå. Det är bra det. Så är det. Men jag lägger en lista, en rullande lista där för er sen i slutet på den här videon, där de poängerna kommer i ordning också. Bäst till sämst. Och sen så är det ju de som har delat poäng då får ni själva avgöra vad som ni tycker är godast. Och tycker ni att det här testet var kul ändå och att vi har rätt eller har vi fel, så får ni skriva det. Och så hoppas jag att Haidar kan vara med på lite mer filmer snart i framtiden också. Ja, absolut. Det ser jag fram emot. Lite mer matfilmer. Det här med blindtester, det är inte riktigt min grej liksom. Jag blir bara mest nervös. Men jag tycker att vi drar iväg och käkar någonting gott. Snart. Väldigt snart. Väldigt snart tycker jag. Nästa år. Det är snart nära. Ja. Så att nu är det här bra. Och nu ska vi snart börja käka burgare. Jag ska börja göra burgare. Härligt. Det blir bra. Lite juligt. Riktig hamburgare. Ja, jag gjorde bacon jam idag också. Ja. Den är bra. Fina det är väl grejer. nästan juligt. Bacon och jul eller skinka. Så det är det. Så att tack igen för att ni har tittat. Hoppas ni inte tyckte att det här varit för långdraget ändå då. Det händer ju inte så mycket. Det är svårt att göra någonting i ett kök. Och sen får vi hoppas på att ljudet varit bra här också. För vi har ingen aning.
Det visar sig snart. Ja, men det visar sig snart. God jul på er. Så. Hoppas vi ses snart igen. Och jag kommer med mer bakfilmer snart ändå. Så att jag säger inte god jul till er ännu. Men, jag säger god jul. Ja, men tack för att ni har tittat. Så hoppas att vi syns snart igen. Tack. Hej då. Ja. Nej, jag börjar bli lite törstig. Nu ska jag ta något mer att dricka. Ja men du, ta den här. Ja. Den godaste. Nej. Nej. Den hamnade sämst. Man kan ta den här körsbär då. Den smakar faktiskt inte så mycket körsbär. Det var faktiskt lite julmustsmak. Den här var absolut sämst. Suners då. För vuxen. Eller? Det är en vuxen smak i den. Men nej, den smakar inte lika illa som den här ändå. Den här är lite mer vuxen. En acceptabelt vuxen för mig. Så den är bra. Vi hoppar inte ute för det igen då. Nej.